Tänk vad skönt det är att handla i City. Här finns ju allt. Nu när hösten är här vill jag ha nya skor, en fin kappa och kanske lite nya underkläder. Och mannen behöver ju ett par snygga jeans. Sen blir det en god kaffelatte. Undrar vilket fik vi ska gå till idag. Ditt Växjö City, hela helgen.